Jag tänkte att vi kan ha en tv-fri kväll. Och så umgås vi lite med varandra istället som omväxling. En del tar ju till sig allt nytt helt okritiskt. Nej! Nu när inte vi har någon tv så måste jag försöka hitta något vettigt att göra på dagarna. Nej! Kom och ta mig då! Ring socialen! Se Heja Björn, måndag 9:30 i TV4. Ska vi sätta oss och umgås lite då? Ja, då har vi kommit till det lilla charmiga hotellet, favoriten. Hej, sköten! Hej, Tullo! Det är greven! Det är en mittbrottslingen! Sen sa jag, pappa! Men vad är det här ni dag för någonting, Netta? Aj! Shh. Ni stannar där! Snackar du med mig? Okej, ni fula fiskar, nu får det vara nog! Jag menar för fan! Barnprogrammet Hotellfavoriten, lördagar 7:50. Skjut inte! Du missar väl inte den svensk-amerikanska dramaserien om kärlek, mod, svek, makt och passion. How about them Swedish chicks, man? Are they as tasty as they look? You know it. Jag vill åka till Miami och jag vill bli modell som Foster Carlotta. I was wondering how I would take a photograph star. You listen up, boy. Look out! I'm under control! Oh, God! Ocean Avenue, vardagar 6:30 i TV4. White teeth visible. It's another great taste from Stimerol. Vi ska tillbaka i tiden när frihet och utsvängda byxor var allt. Här är That 70s Show.